substitutionsmetoden. Jag har nyss gått igenom, vad heter den då? Grafisk lösning. Och den här är substitutionsmetoden då. Det handlar om ersätta. Lösa ut ersätta. Det här hela tiden handlar om det. I er bok så behandlade det här. Substitutionsmetoden. Substituera betyder ersätta eller byta ut. En metod kallad substitutionsmetoden innebär lösa ut en variabel ur den ena ekvationen. Ersätt variabeln i den andra ekvationen. Detta uttryck och lös ekvationen. Lösningen till ekvationen sätts in i någon av de ursprungliga ekvationerna som därefter löses. Så det är bara tre steg då. Lös ut en av dem. Byta. Och sen leta efter den andra variabeln. Okej, ska vi titta? Jag har skrivit exakt samma här. Jag har klistrat samma metod här på sidan. Så att ni ser sen. Skulle jag lösa ut ekvationssystemet så med substitutionsmetoden då. Som ni ser, de har redan löst ut i den här. Som ni ser. Och de har också löst ut i där. När man löser ut det, substitutionsmetoden egentligen, kan man ha y är lika med y eller x är lika med x. Det spelar ingen roll. Eller så länge ni löser ut en av dem. Okej, så om y på första är 3x minus 2 och y på den andra är 4 minus 2x. Och samlar vi alla x då, så där har vi 2x där, den är minst, så det är den som vi ska flytta. Och sen adderar vi också med 2. Adderar vi med 2. Därför den här vill vi inte ha. Och den här vill vi inte ha där. Så har vi 5x är lika med 6. När man är klart med den så löser man som en ekvation. Alltså x är lika med 5 är 6 femtedelar. Och så skriver man här x är lika med 6 femtedelar. Och sen y löser vi nu. Du kan använda vilket som antingen ekvation A eller ekvation 2. Så jag väljer 1 då. Så har jag y är lika med 3 multiplicerar med 6 femtedelar minus 2. Så har vi y är lika med 18 femtedelar minus 2. Om vi förlänger den med 5, förlänger med den med 5, förlänger med 5. Så har vi 18 minus 10 egentligen. Så har vi 8 femtedelar. Så har vi här 8 femtedelar. Titta en till. Nu ser ni att ekvation 2, varken ekvation 2 eller ekvation 1 är löst ut. Då måste vi göra ettan först. Så ettan säger löst ut en variabel ur den ena ekvationen. Och min fråga förut, vilken? Och då svarar jag hela tiden mina elever så här. Hittar ni den enklaste? Det är den som ni ska lösa ut. Så som ni ser här, i den här ekvationen så har jag y är enklast. Allt annat här är konstant term som är mer än 1. Är konstant ekvation. Förlåt, konstant koefficient i den. Okej, då har jag bara y som jag ska lösa ut. Så jag ska använda, brukar jag använda så använd 2. Så har jag i. Så där är med 5z är lika med 2. Så adderar jag 5z där. För att lösa ut i.
Och där är ju 5 z. Så har jag, den här blir 0 nu, y är lika med 2 plus 5 z. När man är klart med den, så ersätt, säger jag, ersätt nu, ersätt. Jag brukar skriva 3 där, egentligen det är inte 3, det kommer från 2 ändå. Ersätt i ettan med 3, säger jag. Ofta då. Ofta det är det man ska göra. Så har jag 3. Multiplicera med i är 2 plus 5 z. Minus 4 z. Är lika med 17. Multiplicera in. Så har vi 6. Adderar det med. Produkten av 3 och 5 är 15 z. Subtraherar det med 4 z. Är lika med 17. Minus 6 där. Minus 6 där. Så har vi 11 z. Är lika med 11. Dividera med 11. Dividera med 11. Så z är 1. Så kan jag skriva här nu. Z är 1. Varför skriver jag z under där? Därför i här sen. Jag följer bara. Det är ingen märkvärdig. Men jag följer bara alfabetet då. När man är klart med den. Så du kan använda vilket som. Ja, men jag brukar använda den som jag har löst ut redan. Så y är lika med. Alltså 3 igen. Så använd. Jag ska använda. 3. Jag har löst ut redan den. Så det är mycket enklare att använda den. Så 2 multiplicerar med 5 gånger 1. Så y är lika med 7. 2 adderar med, förlåt. Det adderar 5 multiplicerar med 1. Så det är 7.